service. Och det är det vi tänkte börja med. Vad säger du, Jonas? Vad har du för förhållande till public service? Ja, jag har ett, tycker jag, lite romantiskt och sentimentalt och varmt förhållande till public service. Jag tycker att det är en väldigt fin idé. Mm. Nämligen att man ska ha en tv och radio i allmänhetens tjänst. Och den ska vända sig till både unga och gamla, glesbygd och stadsbygd, bildade och obildade. Alla ska få vara med. Men tycker du att det är så idag? Ja, alltså jag tror att den är hotad, public service-tanken. Därför att man är ängslig och man litar för mycket på tittar- och lyssnarsiffror och vill försöka jaga nya grupper och kommer då inte att ha kvar den här allvarliga ambitionen att nå alla. Mm. Är inte ett av problemen att man just behöver titta siffror för att motivera folk att betala sin tv-licens? Och att det är liksom ett av grundproblemen. Man måste nå alla och alla ska känna att det är bra för att de ska vilja betala. Utträde. Ja, och ska man nå alla så når man till slut ingen. Det är som är problemet. Men lilla gumman i stugan, hon betalar skatt även till motorväg fast hon aldrig kanske åker motorväg. Det här bara, jag känner kanske igen. Ambulans kommer på motorvägen till henne. Okej, okay, ja, men ändå. Det skulle kunna lika väl vara man kunde lägga den här avgiften på skatten. Då slapp man här en massa tjafset där folk ska gå omkring och avlyssna vilka som har tv och sånt där larv. Vad tycker ni om frivillig tv-licens? Men man kan inte säga, vad tycker du om frivillig motorväg när den här lilla gumman i skogen? Nej, men när den här lilla gumman i skogen behöver bli hämtad av ambulans, då tycker hon nog att det var ganska bra att den här vägen fanns. Men innan dess så är hon helt ointresserad av den. Och det är samma sak med TV. Du kan titta på TV och det är liksom en rättighet, din informationskanal. Alltså, det är ett sätt att kommunicera med folk. Det är liksom man ska en se kostnad. På det som statskyrkan ungefär, att man ska kunna utreda. Nej, att man inte tycker att jag tycker det är en kostnad för att få bo i det här landet. Så TV, jag tycker nästan att det borde vara ett krav att man tittar på TV. Mm. Håller sig ajour med nyheter. Liksom, kom igen. Nej, men det kan man inte kräva. Radio och TV hör till. Det valet kan man alltid ha. Jag tycker att public service ska vara mycket mer elitistisk. Och du säger att det ska vara för bildade och obildade. Mer för bildade i så fall, tycker jag. För att program för obildade finns ju på alla andra kanaler redan. Då behöver man inte glo på där, så ska det låta hit och dit. Och, alltså, det är ju bara förlåt, Melodifestival som är fullständigt vedervärdigt. Jag kan säga dig, om vi tittar på Melodifestivalen så tycker jag faktiskt precis tvärtom. Mm. För det är det enda program som SVT gör som skapar nya artister. Ja, men varför finns det ingen chans för nya artister? Nej, men det finns ingen chans för nya artister. Men varför måste just SVT göra det? Ja, Armin Lövgren var med där också, kan jag säga dig. Ja, men TV4 har ju Idol. De skapar nya artister. Varför måste just SVT hålla i Melodifestivalen? Det kan ju faktiskt lika naturligt. Ja, det kan jag hålla med om. Det har ingen betydelse i för sig. Men jag ska berätta vad jag tycker om det här, så kan ni få utgå ifrån det. Jag tycker att SVT ska finnas. Jag tycker att de inte behöver titta på tittarsiffror så mycket som de gör. Nej. Jag tycker exempel Skansen är vedervärdigt. Alltså, de har gjort om Skansen. De tittar ju bara på bröd. När det går dåligt, ja, då slänger de in Lordi till och med. Som inte har ett skit med Allsång att göra. Nej, det blir ju en popgrej utav det. Alltså, det är helt förfelat. Och det är typiskt att det är Stockholm som producerar. Men du, kan det vara så, Bert, att du har en liten gnagande ilsken känsla av att de inte har frågat dig? Självklart, Jonas, ja, är det på det sättet. Det kan vara så. Men alltså, jag har ju skapat en annan artist som har attraherat ganska många. Mm. Och när man inte får in artister som fungerar ens en gång, dragspela Cedermark, det är ju inte att tänka på ens en gång. Men vore inte det jättehemskt om vi skulle behöva lyssna på dragspelsmusik i den formen? Alla kanske inte tycker, nu är du Stockholmstänkande lite igen. Alltså. Ja, men i det fallet man bor i Stockholm då? Du bor i Stockholm, men det finns ju någonting utanför Stockholm också. Ja, det tycker jag man missar på public service. Och man producerar alldeles för lite program utanför Stockholm också. Och varför ska man varför är det ett självändamål att producera utanför Stockholm? För att man tänker på ett annat sätt. Eller ta hit redaktionen där från landet och gör det här, det skiter jag i. Men ska det vara lokalt Skara-program som då ska sändas i hela Sverige? Det finns ju faktiskt Göteborg och Malmö och Sundsvall. Men den dialekten vill man inte ha på TV. Men det är göteborgska. Du behöver inte ha det, du behöver inte ha programledaren därifrån. Om vi skär tårtan på ett annat sätt, alltså, tänk på till exempel specialintressen, alltså man tänker sig konst eller litteratur eller sånt. Det är ju inte så många kommersiella kanaler som ägnar sig åt sånt.
Och nej, det är nej, men det håller jag med dig. Jag tycker det är jättebra. Men du måste ändå ha lite glättiga program också. Annars ja, ja. Tittar ju inte folk. Jo, men, alltså, men det fungerar inte så. Du för, måste... För att liksom, så här, det här är min det måste liksom, vara en bra mix bara. Nej, det är inte bara det. Det är också sen när man anstränger sig så hårt för att göra program för den breda massan. Allt som produceras för den breda massan blir, alltså, det blir skit. Det blir skit. Minsta gemensamma nämnare, ska man arbeta utifrån det så blir det alltid dåligt. Det håller jag och SVT med ska inte hålla på med det. Liksom. Nej, det är bättre att gå på lite svårare grejer. Vi kan gå in på det här senare också med radion som jag tycker också har lämnat skutan för länge sedan. Vi har ett inslag här med sheriffen har varit ute och kollat hur det går till när vi tittar på tv-licensen. Det finns de som inte gillar tv-licensen. Och så finns det de som tycker om den för att den är så himla lätt att smita ifrån. Det har nämligen kommit ett par domar i kammarrätten som innebär att inte ens om tv-pejlaren har sett en tv hemma hos en smitare så blir han dömd utan går fri. Jag ska göra en liten banderoll. Ja, visst. Och behöver då köpa mig lite lakansväv eller ja, någonting bra. Ja, visst. Vi kör den. Här är lakansväv, det här är perfekt. Jag ska köra en liten kampanj på stan. Men Radiotjänst, de har kommit på ett smart sätt att sätta dit smitarna. Man kan nämligen bli frilanspejlare. Vilket jobb! Det vore väl någonting att skryta om för kompisarna. Att inte min syokonsulent tipsar om det. Men det är klart, det är inte för sent än. Du, då tar jag röd. Jag tror på röd räcker. Tack, tack. Hej då. Damn good. Jag ringde till Lars Lindberg, VD på Radiotjänst, för att höra mer. Jag såg att man kunde bli frilanspejlare. Oh ja, vi har ett stort antal som. Hej, ursäkta. Anger din granne. Tjäna 130 kronor. Men du, hur fungerar det? Då betyder det alltså att man blir tilldelad ett område, att man liksom har sitt, ja, man har sitt område helt enkelt där man går omkring och kontrollerar. Just det. Det är smart. Men det är, för det är väl bra. Då kan man ju tänka sig att man har lite lokalkännedom också om vilka det är som betalar och inte. Ja, just. Tjena, ni kan tjäna 130 kronor om ni anger en granne. Okay. Här Leif, ange din granne. Jag tror det är ovanligt i Sverige att man föredrar att vara fripassagerare om man istället kan vara men, med på riktigt. Visst är det hemskt med fripassagerare? Ja, jag gillar inte fripassagerare. Nej, inte jag heller. Och det är därför jag vill hjälpa Radiotjänst. Du har säkert någon som inte betalar tv-licensen du tjänar. Du kan tjäna 130 kronor om du anger dem till Radiotjänst. Vi måste ju skapa ett angiverisamhälle för att få bukt med de här problemen, känner jag. Är det vad ni föreslår, ni höger? Ja, men jag vill ju hjälpa Radiotjänst. Ja. Här får jag ett... Jag skickar det till dem. De är jättekloka. Radiotjänst? Ja, det är säkert. Men skicka till dem. Är det bra? Betalar du tv-licensen? Självklart. Gör du det? Bra. Det är så vi har det. Vi kommer göra en massa grejer. Känner du någon som inte betalar tv-licensen? Jag känner fyra personer som inte gillar, så det är lugnt. Jag hatar det här samtalet. Det är så många som smiter från tv-licensen. Ja, jag vet. Det är förskräckligt. Vad han gör det. Nej, skoja. Nej. Ta honom. Bort med hela landet, Julia. Så sjukt. Ange grannen. Nej. Angiverisamhället är vårt enda skäl. Ja, men det här är ju bara början. Ange grannen. Jag undrar på att de bara visar repriser på tv. Därför de får inte inna pengar. Nej, precis. Ja. Jag tycker det här reportaget visar precis hur galet det blir. Det är ju mycket bättre att ta betalt för tv-tittande över skattsedeln direkt. Ja, och så får alla betala så är man liksom klar med den. Så behöver man inte ha den här jakten på Dominika till exempel. Utan du får ska jag bli jagad nu? Ja, betalar du inte Dominika? Nej, jag får hem sådana lappar. Du betalar inte tv-licens när jag vet, tänker jag bara. Nej, jag har nog fuskat också, måste jag erkänna. Men hur resonerar du då? Varför betalar du? Jag skulle betala om det var bra. Jag tycker inte det är så bra nu. Och hur skulle man göra det bättre? Man skulle ta bort... Det jag sa förut, Melodifestivalen.
Så ska det låta. Allsång på Skansen. Alla tramsprogram där vuxna människor ska göras till barn genom att sjunga barnsliga sånger. Men Dominika, du har ju varit med i den här cirkusen. Ja, har ju men varit då var en jag, del. Nej, men då var jag ju liksom, herregud, jaha, då var jag ju på den andra sidan. Och... Nej, då var jag på den andra sidan. Jaha, då var du på andra sidan. Då hade du tyckt det var bra. Ja, då säljer man väl lite skivor på det. Dominika, betalar du inte skatt heller om du tycker att politikerna gör bort sig? Jag har ingen val. Jag måste tyvärr betala skatt. Men hade jag kunnat agera lite mer med svarta pengar så hade jag säkert gjort det. Men tyvärr så verkar inte jag i en sån bransch där jag kan. Jag har inte tillgång till svarta pengar. Okay. Och då säger jag tyvärr. Hur är det tyvärr. Med dig, Alva? Alltså, jag försöker betala licensen, ja. Du gör det? Ja. Då försöker? Nej, men alltså, ibland kommer jag inte ihåg. Men, alltså. Nej, men jag anser att den ska betalas. Jo, men du prioriterar inte särskilt högt heller om du glömmer bort det i så fall. Ja, man får ju påminnelser. Alltså. Men är det inte bättre med skatt då? Jo, jag tycker det. Där är bara jag helt enig med den punkten. Också. Ja. Men en annan sak också som jag tycker är viktigt. Alltså, jag vet att ni bor i Stockholm alla tre och att ni förmodligen tycker att det är väldigt bra att allt produceras här. Men jag tycker det produceras så mycket. Nej. Jag tycker det är oerhört viktigt att saker produceras ute i landet. Mm. Att vi har ett långt, avlångt land där det är väldigt olika i olika delar av landet. Jag tycker det är självklart att man ska försöka göra så mycket som möjligt utlokaliserat. Men får jag säga en sak? När jag var popstjärna, då låg musikredaktionen, ungdomsredaktionen i Växjö. Det kanske jag gör tidigare. Och nu också. Mm. Då måste alla artister åka ner till Växjö varje gång när de ska vara med på det här programmet som spelas in där. Alla artister bor i Stockholm. Mm. Vad är det för kostnader? Alla bor i Stockholm. Ja, men de flesta. Låt oss säga att de flesta bor där. Det skeppades över folk från Stockholm dagligen till det här jävla Växjö. Liksom. Det är inte billigt, det är inte kostnadseffektivt. Det är klart att en ungdomsredaktion som håller på med popstjärnor ska ligga i Stockholm. Och det är möjligt att man kan kolla så. Ja. Karin 21:30, som jag för övrigt tycker är ett väldigt bra program. Mm. Men likväl, vad gör det för skillnad om det produceras i Stockholm eller Göteborg? Nej, det är väldigt, jag. Liksom. Nej, den jag fattar inte den politiken. Och då undrar jag bara, Jonas, när man då ska producera saker lokalt, vad är det som ska produceras lokalt? Det undrar jag också. Jag tycker till exempel det är roligt om, jag tror att nu för tiden så görs drama bara i Stockholm och Göteborg, jag tror att det är så. Förr i världen fanns det flera orter som kunde göra drama. Mm. Och det tycker jag är väldigt stimulerande om man kan göra alltså, drama som har någon slags anknytning till den delen av landet. Jo, men ändå skådisarna man vill ha med bor i Stockholm och Göteborg, för det är där teatrarna finns. Och då ska man ha dem boendes på hotell och så ska man flyga dem fram och tillbaka, traktamente hit och dit. Mm. Finns alltså, det något annat, tror du, Jonas, förutom drama som skulle kunna... Underhållningsprogram. Naturprogram tycker jag ska produceras lokalt. Där ska man åka där djuren finns om man ska filma dem. Ja, så det är Stockholm som har åsikt om just de delarna. Det är de som vill ha vargarna kvar till exempel. Ja, jag bryr mig inte. Man kan inte ha åsikter om den frågan tycker jag. Liksom. Det är för svårt. Nej, tyvärr så har vi inte mer tid kvar. Vi kommer väl kanske inte bli helt överens, men vi kommer en bit på väg. Ja. Välkommen tillbaka. Här har vi massor av intressanta ämnen. Och ett intressant ämne är ju naturligtvis bordeller. Det brukar uppröra. Eller vad säger du, Jonas? Vad är det för någonting? Bordeller? Ja. Alltså, det vet inte vad det är ens en gång. Men det kommer du få reda på nu, förstår du. För vi har ett litet inslag här så vi visar vad det är för någonting. Ja, vad bra. Då kommer du veta allt om det. Sen 1 januari 1999 är det olagligt att köpa sex i Sverige. Tidigare hade man framförallt försökt hålla tillbaka prostitutionen genom sociala insatser och genom att förbjuda koppleri och bordeller. Men under sent 90-tal drev främst den feministiska rörelsen på för att även köp av sexuella tjänster skulle bli olagligt. Att sälja sex är däremot inget som helst lagbrott. I många andra europeiska länder är det helt lagligt att köpa sex. I till exempel Tyskland är prostitutionen tillåten sedan 2002. Och idag uppskattas antalet prostituerade till 400 000 i landet. Med sexköpslagen bröt Sverige mot en europeisk trend där flera länder gick mot legalisering av köp och försäljning av sexuella tjänster och även av koppleri. Ofta med motiveringen att missförhållanden bäst bekämpas då verksamheten är laglig. Det här är ju en känslig fråga måste jag säga, men jag tycker det handlar mycket om hyckleri. För att vi har väl aldrig haft så många bordeller som vi har idag, trots att det är förbjudet. Så därför så måste jag säga, tror att jag är för bordeller. Ja, jag tycker man får ont i magen. Ja, men det får man för att man har svårt att tänka så. Men ont i magen, alltså, då vill jag säga så här, jag är också för bordeller och jag tycker sexköpslagen är fullständigt imbecil eftersom, som du säger, finns lika mycket prostitution som det fanns innan, förutom att tjejerna är sämre skyddade än vad de var innan. För polisen har inte koll på vem de åker iväg med i bilen, de har ingen aning om någonting liksom.
Och sen att du får ont i magen, det är din liksom personliga lilla känsla. Och den har ingenting att göra med vad andra människor ska få göra eller känna eller tycka och så vidare. Jag kan få ont i magen av att folk jobbar på dagis. Jag skulle aldrig klara av att jobba på dagis. Vilket jävla straff alltså med de här skrikande ungarna. Men jag har ju full respekt. Du jämför alltså folk som går på gatan med de som jobbar på dagis. Jag skulle inte klara av något era, det är det enda jag säger. Okay. Men jag skulle nog hellre gå på gatan än att jobba på dagis. Man behöver betala? Det förstår inte jag. Ja, man kan väl får fråga, du ligga med vem du vill? Ja, man frågar snällt och vänligt så får man ju ofta det. Du får det. Det var bra. Alla får inte det. Var är det någonstans? Ja, men, vi lever i ett ganska öppet samhälle. Alltså, ja. Det är väl inte sådana jätteproblem, är det? Så man måste köpa tjänster. Ja, för vissa grupper är det definitivt. Ja. Alltså. Nej, jag vet många unga, trevliga, snygga killar som, som aldrig får ligga. Förmodligen för att de är för snälla, tror jag. Dominika, du berättade ju för mig att inom gayvärlden så ser man annorlunda på prostitution. Ja, för att liksom det är egentligen allt det här kommer ju från stigmat att vi lever i ett sånt jävla nymoralistiskt land liksom. Man ska fördöma allting som går utanför liksom gränsen med minsta lilla millimeter. Men i gaykretsen är det likadant. Där är det ju flott att vara prostituerad. Där flott är det en status. Att vara stigmatiserad? Nej, att vara prostituerad. Ja, men både och kanske. Ja, det är inte stigmatiserat i gayvärlden. Det är ju det som är skillnaden. Att det är ju en statuspil att ha en pojkvän som har jobbat som prostituerad. Och då är man så het att folk är beredda att betala. Liksom. Du, en sak som jag undrar. Om man nu legaliserar själva prostitutionen, ska man då också legalisera hallikarna? Ska man legalisera själva huset där verksamheten pågår? Är allting då lagligt? Ja, men det är väl trevligare att få vara inne i ett hus där det är fint inrätt än att stå på gatan när det regnar och snöar och så vidare. Jag tror det är färre hallikar i fortsättningen om du legaliserar det faktiskt. Ja. Ska man ha en slags körkort för prostituerade som staten organiserar? I Tyskland har de kurser för prostituerade som är statliga. Då får de i hur man skyddar sig, hur man undviker nödsituationer och så vidare och så vidare. Och det är statligt liksom stödcentra. Eller liksom man går dit på en kortare utbildning efter att man har bestämt sig att jobba som prostituerad. Så får man hjälp med olika finns saker. Det, ibland säger man så här, det finns lyckliga horor. Gör det? Eller är de flesta... är det så att de flesta har men problem? Men det kan ju vi bara spekulera om. Och det är därför håller inte resonemanget. Nej, vi kan bara spekulera om det. Du vet inte, jag vet inte. Så det blir bara spekulation. Och man kan inte stifta lagar på spekulationer. Ändå förekommer det ju hela tiden. Mm. Vi brundar ju hela tiden. Ser vi ingenting så finns det ingenting. Då är det inga problem. Men samtidigt säger samhället hela tiden vi ska hjälpa de här tjejerna. Vad har de gjort för tjejerna i Malmö till exempel? De skulle få bort dem från gatan. Inte, för de får väl inga jobb? Var ska de få jobb? Staterna anställer de definitivt inte dem. Nej, men om de betalar skatt så får de pensionspoäng åtminstone. Precis. Men är inte problemet det är våran moralism jo, men är inte problemet att om man har det här liksom sanktionerat av staten så är det samma sak som att samhället säger att det är okej att kvinnor är objekt som kan köpas för pengar. Män också. Men jag tycker bara den idén att en människa är till salu för en annan människa. Säljaren som avgör. Det är säljarens marknad. Ja, det känns ju inte som att det är ett överlagt beslut. Man tänker så här, ja, ska jag välja att utbilda mig till läkare eller ska jag bli prostituerad? Det tror du igen. Och det är det som är så tråkigt att ni sitter här och känner saker. Och det funkar inte att lagstifta på det. Hur många gifter sig inte för pengar? Det är ju en form av prostitution också. Men säga, hur många känner vi som inte har gift sig för pengar? Om vi ska liksom göra en egen undersökning. Som, hur många vi känner som inte har gift sig för pengar? Ja. Det blir två. Gifter du dig för pengar? Jag tror inte det finns någon sån här undersökning jag faktiskt gjort. Men om vi gjorde den på Östermalm så tror jag den blir rätt skräck. Nu vill du svartmåla en viss stadsdel. Ja, men jag har nog upplevt ganska många sådana äktenskap faktiskt. Där det bygger väldigt mycket på status och pengar. Absolut. Men finns det inte det i Skara också? Finns säkert där också. Ebba tror jag där, om det är det du tycker. Att det är egendomligt att staten godkänner verksamheten och säger ja då, så här kan man mycket väl göra. Man måste vara pragmatiker. Vad är alternativet? Jo, alternativet är en massa trafficking där folk får stryk, blir smittade med könssjukdomar för att de inte använder kondom. Oh. För att på de tyska bordellerna är det ju kondomkrav. Men till exempel. Får jag bara säga, liksom jag har läst ett jätteintressant reportage, eller massvis, för jag är ju liksom lite intresserad av det här, om de här tyska bordellerna under VM. Ja. Då betalar man typ 500 spänn per natt till ägaren. Det är som ett hotell. Ägaren tar inte någonting av det du tjänar som hora och du bestämmer priset själv. Du betalar 500 spänn för att få vistas där inne. Det finns en larmknapp vid sängen ifall någonting skulle hända. Kommer upp vakter direkt. Det låter jättebra. Det är skitbra. Och det är pragmat. Alltså det är kondomkrav. Jaha. Och vill kunden inte ha kondom, då trycker tjejen på larmknappen. Men, och vi pratar om Danmark nu. De lär också ha speciella
förutsättningar för handikappare. Älskar Danmark, det är så sant liberalt allting. Det är det. Ja, det är underbart. Ja, men det är ju kanon. Mm. Och därför har vi faktiskt ett inslag som handlar just om det här att handikappade behöver också sex faktiskt. I Danmark är det inte bara tillåtet att köpa sexuella tjänster, utan där får förståndshandikappade och rörelsehindrade hjälp av myndigheterna att få sina sexuella behov tillfredsställda av prostituerade. Sex betraktas som en mänsklig rättighet. Och därför ska personalen på behandlingshem hjälpa de boende att få kontakt med prostituerade. Sahar Mosle är ordförande för unga handikappade. Hon tycker inte att den danska modellen är det bästa sättet att tillfredsställa handikappades sexuella behov. Prostitution är olagligt i Sverige och vi ska inte kategorisera människor i olika fack. Så att har man sådana behov, då ska man fixa det på egen hand och det ska inte bli något politiskt perspektiv över det hela. Ja, vad säger ni om det här då? Är det någonting för Sverige? Det kändes ju, när man lyssnade på den här tjejen som var intervjuad, så kändes det ju lite... Ja, men hon bodde ju i Sverige. Ja, men alltså, hon fick ju känslan av att vara lite förmätet och säga så här, du är handikappad, du behöver säkert hjälp med det här klapp, klapp på huvudet. Hur ska vi hjälpa dig, lilla vän? Nej, men sexlivet måste ju komma från den handikappade. Ja, det ska väl inte komma så att nu måste du ligga lite. Utan men hur har du det med sexlivet nu? Berätta. Ja, fast jag tror att det är bättre om den handikappade personen i så fall säger det själv. Jag behöver ha lite sex, kan du hjälpa mig? Ja. Tycker du att det ska skattepengarna gå till att subventionera sex? Men hur ska de göra sex? Då? För Jag kan tycka det, ja. Ja, för man får ju ändå en mängd pengar tilldelad och sen när man vill göra av med den på gourmetmat eller på sex måste man ju kunna avgöra själv. Vänta, tycker du att skattepengar ska gå till att folk ska få gourmetmat också? Ja, någon gång i månaden. Om man är handikappad. Varför ska man aldrig få gourmetmat då? Det är väl klart. Det tycker jag. Okay. Mm. Man ska ha en liten check som man får. Och så man får ju ändå pengar per månad. Mm. Och vill man sen spendera dem på sex ska man kunna göra det naturligtvis. Och vilka ska vara anställda då i den här branschen? Frivilliga människor såklart. Mm. Vi ska inte hålla på med statlig trafficking. Utan människor som vill göra det här för pengar. Jonas, vad tycker du om det här? Jag vet inte. Det är för svårt. Jag tycker att det är en svår fråga. Handikappade människor har naturligtvis speciella problem på det här området och kan ha kontaktsvårigheter och ensamhet och depressioner och isolering. Så att det är klart att allting som görs för att de ska få det lite ljusare i tillvaron är ju bra. Såklart. Men sen hur det här praktiskt ska lösas, det tänkte jag tillsätta en statlig utredning. Ja, jag måste säga att jag, när det gäller handikappade så är jag absolut för detta. Mm. Jag tycker det är oförskämt att inte tänka på dem utan bara hyckla och låtsas som att ja, men de förklarar det själva. Men det är moralismen, som råder i det här landet. Liksom. Det är väldigt tråkigt tycker jag. Jag håller med dig Dominika, just i den här frågan måste jag säga att jag... Det var det väldigt PK. Nej men I hate to say it, men jag går gärna och tar på mig den politiskt korrekta hatten. Men bara den här gången hoppas jag. Denna enda fråga känner jag att det är skönt att vara lite politiskt korrekt. Ja, men... För att det blir för jobbigt annars. Ja, men var inte det för mycket bara? Nej men det är svårt annars. Men okej, vi ska försöka sammanfatta just den här frågan. Statliga bordeller, vad tyckte Jonas? Jag tycker att det är tveksamt och just därför att man kan inte begära att staten ska sanktionera någonting som den egentligen inte gillar. Och Dominika, men det kan väl lite gärna vara privata bordeller? Varför måste de vara statliga? Ja, men att de är lagliga då. Det är det. Ja, men de behöver inte ägas av staten. Nej. Men att de absolut, var tillåtna. Ja, absolut. Jag utan håller tvekan. Med Jonas och Bert tycker... Nej, jag håller med Dominika här. Alltså, vi hycklar den här frågan och det ändå finns företeelser. Vi är till och med kan säga, en halvbordell i Skara. Och det är lite stort. Ja, det finns sån verksamhet även i Lilla Skara. Uh-huh. Och alla vet om det och besöker den fritid och men är det fint underordnade former? Det finns inte här. Är det fint underordnade former då? Ja, det har inte varit några klagomål vad jag vet, alltså bordell, men jag menar det är så i alla fall att det förekommer det här, lite stort. I Stockholm fanns något som heter Lisas fotvård som inte alls ägnar sig åt fötterna. Nej. Men det är inte något sånt uttänker på. Nej, men det är väl en variant, alltså det är klart att det inte är bordell. På det sättet, men det förekommer prostitution på det sättet att man tar emot i hemmet. Ja, men alla de här lapparna som sitter på alla stolpar liksom, när man kör bil. Massage. Alltså det är ju överallt. Det känns som liksom halva Stockholm är prostituerade. Men statliga bordeller, där var det liksom två. Och bordell, eller vad säger jag, och sex till handikappade då, Jonas? Ja, det tycker jag man kan se till. Sen hur man praktiskt ska lösa det vet jag inte, men det stödjer jag. Ja, absolut. Och Ebba, ingen aning. Bert? Jag är för sex för handikappade. Jag tycker det är en rättighet att de får ha sex även för handikappade. Mm.
Då har vi nästan konsensus i alla fall. Ja, nästan lite så här svensk konsensus. Då har vi kommit någonstans. Om vi börjar med sex för handikappar så tror jag vi kan komma vidare faktiskt. Jag tänder gränserna sen, ja. Nu struntar vi det här ämnet. Vi kommer inte längre. Vi är ja, ganska överens tycker jag nog faktiskt. Utan jag går över till mina lister. Och jag har två då. En positiv och en negativ. Jag kan börja med den negativa. De hör i och för sig nästan ihop. Och det är att konfirmation tycker jag är ett hyckleri. Va? Ja, konfirmation är till bara för att få presenter, ingenting annat. Aha, fast det är inte en dum grej. Ah. Jo, det är, ja men alltså om man inte egentligen har, tar till sig budskapet för fem öre, utan det är bara att få presenter. Att konfirmationen om liksom, initiativet till det kommer för att man hoppas att man ska få en fin present. Okej, fine, de är trots allt bara 15. Mm. Men, om resultatet ändå blir att man under 3 veckor funderar över de stora frågorna. Annars får man ju vänta till man blir 30-40 år och ska hitta sig själv på bara vara i Dalarna. Det är väl underbart att få den här punkten också i livet att relatera till. Jag vet att många ungdomar delar in livet i för- och efter konfirmationen. Tänkte du över de stora frågorna när du var 15? Alltså, funderade du då på människans öde? Och... Men det är väl klart. Jag funderar, men jag vill inte gå till konfirmationen för. Jag tror inte på konfirmationen. Skitsamma. I alla fall så min positiva lista är... Frälsningsarmén faktiskt. Oh, det är jag de jag tror. Det är de jag verkligen tycker är riktiga. De är ärliga. De jobbar faktiskt nästan ideellt. Och de hjälper verkligen människor i nöd. Men jag gillar Cecilia musiken framförallt. Kan du såna där sånger? Jag har till och med skrivit en ny, alltså inte jag själv, men jag har låtit gjort en helt ny låt som till och med anammas utav rörelsen. Tusentals gitarrer. Men det som är häftigt med Frälsningsarmén är att de är så tusentals starka. Tusentals gitarrer där. Jag håller lite på hånar mig nu. Jag bara undrar. Lätt. Ja, men jag kan inte melodin alltså. Men den är väldigt bra, Jonas. Tusentals gitarrer var en höjdare. Med Göran Lindberg och Tranås kören faktiskt. När man ger pengar till Frälsningsarmén så säger de vi hade... Gud välsigne dig lille vän. Och jag älskar när de säger det. Inte så till mig. De pratar inte så till mig. Nej, de gör inte det till mig faktiskt. Så jag tar om vad jag står någonstans på det sättet. Utan vi har ett bra förhållande ändå. Ett jämställt förhållande. Ja, de precis. Kallar inte dig lille vän. Nej. Ja, vi har väl inte mycket mer ikväll att erbjuda, men det kommer ytterligare program, det lovar jag. Varje söndag 9:00 så kan ni se det här programmet. Sen går det massor av repriser, så ni kan inte missa. Maila också. Ni kan maila. Har du mailadressen? bert@tv8.se. Perfekt.